kommit till Sverige från USA var det nu. Hungerspelen kallas den här serien. Ja. Det är väldigt uppmärksammat. Det handlar om framtiden. Det handlar om väldigt otäck värld. Och Julia ska sjunga en av sångerna som var med i filmen sedan som gjordes på den första av de här böckerna. Och det är en syster som sitter och sjunger till sin lilla syster och önskar en bättre värld för dem allihopa. Safe and sound, en värld där vi kan vara trygga och sunda. Yeah.